I Euribespik finns det en svensk ordbok som även ger möjlighet till översättningar på upp till 20 olika språk. Du kan både slå upp det markerade ordet i en text samt skriva in egna ord som du vill slå upp. För att slå upp ett ord markerar du det och högerklickar på ordet. Välj sedan Euribespik Slå upp. Ordboken öppnas direkt. Här får du en förklaring till ordet samt olika exempel där ordet kan ingå. Euribespiks talsyntes kan läsa upp ord och meningar inne i ordboken genom att du markerar och högerklickar på texten. Hon etablerade sig som fastighetsmäklare 2005. Vill du översätta ordet till ett annat språk väljer du önskat språk uppe i språkväljaren. Det finns 20 olika språk utöver svenska att översätta till. De svenska orden kan alltid läsas upp med ordbokens inbyggda ordinspelningar. Avskaffar. Ordboken kan alltid startas manuellt från Euribespiks fönster. Detta kan vara när du är osäker på ett särskilt ords betydelse. Är du osäker på ett visst ord stavas som du vill ha med i en text kan du söka på detta i ordboken då ordboken även tar hänsyn till många felstavningar. Snäcka.